Melodifestivalen 2015! Här kommer snabb repetitionen utav alla finalisterna. Jättebar, bulla den upp. Vi vet nu hur man lyckas som grupp. Våran fluffiga kupp, det var aslätt. Shampoo, balsam och vax i din look, som bara bullar den upp emot taket. Upp, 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 det bara bullar den upp. Upp, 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 bara bullar den, bullar den. Erik sålde, Stim. iTunes, YouTube, followers och schoolkids samt Spotify. Magnus Taberasson, brunsås och mamma ska. Så med spegelbild, jag var täckt av spilen. Det fanns inget annat att sätta på. Som en skugga av det jag ätit kvar. Då börjar jag förstå. Och ser över mig, brunsås och mamma ska. Bechamel, naturell. Skulor och parmesan. Mums Selmelöv, Linus. De säger låten känns igen av Ichimata och Lucky Luke. Det kanske stämmer, men det finns någonting som skiljer den från Hasse Schiffs och Anna Bok. En animerad liten man. Vad händer med mitt nummer? Nej. Visa min topp. Gav mått och tyg och önskemål, men måste varit lite snål. Men jag fick perfekta byxor med fire så. De lyckades med jackan, med smink och hår. Min topp, min topp, min topp, min topp, min topp, min topp. Den blir något kort, min skräddare. Marionett, som fast i liner. Oavsett om du säger nej, han snärjer dig och ställer sig och gör sin egen grej. Som fast i liner, som fast i liner. Spelar Jessica ansvarsfull. Kan inte slå mig nu. Leksaker som lämnats kvar. Jag skadar risken uppenbar. Med sådant vanskligt underlag kommer jag falla någon dag. Kan inte slå mig nu, kan inte slå mig nu. Med hjälmen på kan... Jojk Henrik Fjällren. Jag är låg. Heja, heja. Heja, heja upp henne. Har vi någon gammal Mello-final på VHS? Det var en bättre förr tycker jag. Var är du?